Párate acá. Él. Patroner, gör klart för visitation. Vart är nervös? Ja, det var jag med när jag stod i mannen. Det gör jag också. Färdiga! Eld! Ja, var det blåste då? Det var inte bra. Färdiga! En! Aj, aj, aj. Patron! Papp, jag är. Då vill jag lika stor bak. Färdiga! Eld! Ja, då har vi gjort vad vi kan i alla fall. Ja, då har vi gjort vad vi kan i alla fall. Nej, jag tror inte det. Tror du inte? Ja. Är den? Ja, då tar vi en gul med den. Men ser man inte vad? Två. Gör. Fyra. Färdiga. Eld. Färdiga! Eld! Patroner, droppa vapen! Ja, jag kom inte in. Jag tog lite för långt. Jag tyckte på mig så jag fick brott. Ja.
10 sekunder kvar. Färdiga. Eld. Patron ur. Precis blåst. Proppa vapen. Visst fan, det är bra när det kommer blåst. Precis innan. Jag kände väl inte så mycket på att, men det slog det man i alla fall. Men det går inte att fega.